fint. Kolla, säg någonting häftigt nu. Rosa helikopter. Visa den då. Ja. Stefan kör Tetris. Håll käften! Varför var rädd du dig? Vad sa du? Jag blev tyst för dig. Jag trodde att jag var fjolla. Det är bäst att vara rädd för Kobbe, annars så säger han till sin kompis. Annars säger han till sin kompis som ger han en lapp. Ge en lapp, det här så ska han stryka. Jag vill ha med oss till kameran. Så går det. Jerome är inte in. Vi får se att spela in målet. Vad fan var det där? Han tryckte. Stefan vet jag. Okej, vi gör till då. Ja, jag gör det målet. Jag tryckte. Okej, nu blir det. Oj! Live! Kolla vilket mål. Oh, krysset! Yeah.
Märta, vad tycker du om Sverige då? Kallt. Så är det kallt? Nej, kallt. Jag kan bara tänka på det, jag satt upp skit och lup. Det är en sån riktig bra skit i huvudet. Det är en sån riktig bra skit med huvudet i lupen när man lägger sig. Det är en sån riktig skitgård på magen. Oh,